Hej på er! Ny vecka och nya låtar. Denna lördag blir det en låt som jag fick som en kommentar. Jag citerar: nu skulle nog snart Blueberry Hill sitta fint också. Slutcitat. Och vem kan motstå en sådan kommentar? Så Ulla-Britt Ragnarsson, på lördag så blir det Blueberry Hill i Fats Domino's version. Lördagen därefter så blir det en låt om rätt eller fel. Men mer om det nästa vecka. Skjut nu om er alla ut i hela världen, så hörs vi snart igen. Hej på er!